Men goddag, vi har lyckats att få marken att upprepas. Jag tycker vi tar och upprepar proceduren med att göra samma sak med landskapet bakom. Så in i Unity igen. Vi har våran mark, den upprepar sig jättebra. Vi kan väl ta och se var i världen vi är någonstans. Där är player i alla fall. Och här har vi banan och där är gamefönstret också. Jag vill göra mig en ny Empty. Nollar ut positionen för den där ämten och eh, i det här så vill jag då ha mitt eh, landskap. Så i den här vill jag ha alla mina landskapsbitar. De funkar på samma sätt som våra eh, markbitar. Så jag tar och gör ett eh, material, Create material och säger landskaps material för den där kort och gott heta. I landskapsmaterialet så har jag ju en färdig sprite som heter just landskap. Jag drar in under den under Secondary Map albedo 2 för att få landskapet på rätt ställe där. Så här ser min landskapsmaterial ut. Jättetjusigt! Och eh, behöver jag greja det i xly där, Jag vet inte. Vi tar och tittar på dem en liten stund. för att hantera den här så behöver jag precis som jag gjorde förut göra mig en kub i det här fallet så kan vi väl ta och sizea upp den här kuben lite grann till 6x6 bara för att ha lite olika storlekar på de här. Vi skulle kunna göra den ännu större men strunt samma. Så har vi en box collider, det vill jag inte ha, i alla fall inte en 2D box collider. Däremot så vill jag ha en box collider av typen 2D och jag vill dessutom ha en rigid body på den här också. Om vi börjar med RID-BODYn. Det här är ju en pryl som ska vara av visuell natur så den får vara kinematic, det vill säga att vi tar bort den fysikaliska egenskapen som den här är. Eh, box Colliden, den vill vi ska kunna trigga igång saker så box Colliden sätter jag en trigger på. Den ser ju lite tråkig ut den här så vi tar vårat material som är ett Landskapsmaterial. Så, nu är vi ett landskapsmaterial och vi drar och släpper den på vår bild. Ser trevligt ut med den lilla lilla detaljen att det här kommer upp och ner. Så jag tar min kub och i z-led blir det väl rotera den 180 grader. När saker och ting kommer upp och ner så kan man alltid rotera dem. Det finns andra sätt att göra det på också men rotera dem 180 grader känns 3D korrekt på att säga. Så att säga. Den här kuben är egentligen inte en kub utan det här är ju en landskapsbit. På samma sätt som vi hade markbitar så har vi nu en landskapsbit. Jag är ganska nöjd med hur den här landskapsbiten ser ut. Jag tar och gör en prefab av den genom att dra ner den till prefabs-mappen så tar vi och flyttar in min landskapsbit där också. Förresten, nu kom jag på en grej. Jag har gjort en prefab och det är ganska bra. Nu kan jag ta den prylen som är i scenen och delita den. Inga konstigheter. Jag har min prefab kvar här. Jag kom på, jag glömde en liten grej. Jag vill ju tagga den här också, så under tagg så tar vi och lägger till en ny tagg och den nya taggen vi lägger till är land exempelvis. Ett kortare namn, mindre att skriva. Så i min prefab landskapsbit så vill jag nu tagga den här som just land. Strålande. Nu kan jag dra min landskapsbit ut på scenen. Ser var den landar någonstans, ungefär där har vi den första biten. Min vana trogen, så vi tar och flyttar in den landskapsbitar. Jag vill ju ha en bit som ska vara precis utanför kameran, så jag tar och duplicerar min landskapsbit. Och så tar vi den nya landskapsbiten och flyttar bort lite, och så tar vi den andra och flyttar den så att den landar precis utanför kameran på det där sättet kan flytta den lite i höjdled så att den landar på ungefär det stället som vi hade tänkt oss. Något sånt där blir bra. Okej, vi har en position för den här. Jag snyggar till positionen lite grann så att den landar... Nej, inte minus 14. Vill ha den lite mer. minus 15 säger vi, så att den i alla fall kommer utanför kameran. Det gör det lättare sedan. Minus 15 och storleken på den är 6, så nästa pryl borde vara... Och nu kommer lite matte in i bilden här också. Nästa landskapsbild borde vara ungefär minus 9. Jag tar och duplicerar mina landskapsbitar. och Lägger dem ungefär där de borde vara. Det är ingen precision, men bara så att de ungefär blir där de borde vara. Jag kan göra en till för skojs skull. Sådär, nu kommer precisionsarbetet. Minus 15 ligger den första på, minus 9. Differensen är 6. Så från minus 9 så lägger vi på 6, kommer till minus 3. Nästa bit borde vara i 3. Nästa igen, omkring 9 eller exakt 9. Och nästa igen, omkring 15. Så nu har vi eh, skapat oss landskapsbitar där också. Alla landskapsbitarna är taggade som just land. Om vi nu tar och tittar i bilden så ser vi här att eh, bollen kommer liksom bakom bakgrunden. Vi håller på att göra ett 2D-spel, men det finns ingenting som säger att eh, 3D liksom inte existerar i vårt 2D-spel. Om vi trycker på den där knappen så stänger vi av 2D-läget och vi kan se hur spelfältet ser ut i 3D helt enkelt. Vi tar och roterar våra 3D-spelfält och ser här varför. Bollen ligger precis mitt in i klumpen som är vårt material. Jag vill flytta bak alla landskapsbitarna lite grann så jag markerar förälden. I och med att jag markerar föräldern så markeras alla grejer som ligger under föräldern. Och nu vill jag dra i spaken lite för att dra och flytta mina markbitar lite grann bakåt. Så där nu är markbitarna bakom bollen. Kan hoppa tillbaka till 2D-läget. Det känns ändå mer bekant när vi gör ett 2D-spel. Så nu ligger här bollen vi ser bollen så att säga framför det här materialet som vi hade under här. Nu behöver vi skriva lite kod för att få även landskapsbitarna att upprepa sig. För eh, om vi tittar på spelet just nu. Så verkar det funka strålande och markbitarna upprepar sig. Men vi har inte skrivit någonting som får bakgrunden att uppdatera sig så det behöver vi göra. Vi tar och hoppar till början av spelet här för det jag vill göra är att titta på min repeater. Den här repeatern innehåller den här box och box uppgift är ju att se till när vi träffar på någonting i X-led. Jag vill flytta min box Collider så att den ligger strax bakom den här bilden. nu. Så när vi träffar på den bilden, då ska den byta. Med lite tur så kommer markbiten där att fortsätta att funka, men jag tror faktiskt inte det. För att vara helt säker tar vi den där markbiten, duplicerar den en gång och flyttar den lite längre bort så där med eyeball-teknik och så tar vi och snygga till siffrorna så att den där blir 25. Hade vi i kod skrivit exakt hur många stycken markbitar det är så hade vi haft lite problem nu. Därför att då hade vi fått vara tvungna att skriva en liten annan formel här. Nu vill vi flytta bakgrunden. Vi har ju noterat hur många markbitar vi har. Vi behöver även notera hur många landbitar vi har. <hör> hur bred är en markbit har vi redan svarat på. Landbitsbredd. Bra ord det där, landbitsbredd. Ja, det förklarar i alla fall syftet. Okej, vi börjar med att ta reda på hur många markbitar har vi och så kommer vi ihåg det. Vi kopierade där för nu vill vi ta reda på hur många landbitar vi har. <hör> Antal landbitar vill vi ha reda på. Landbitar, vi kan väl vara lite konsekventa och kalla det för antal här uppe också. Det blir lättare att hålla ordning på det. Antal landbitar är det vi vill ha reda på här. Antal landbitar är lika med si och så många. Så så, och sen så behöver vi kopiera den där också för att få reda på bredden på våra landbitar. Så vi ändrar texten här till landbitsbredd. Jajamensan. Och det är då taggat som land. Det är mycket ctrl c och v för den här delen. Okej, sen ska vi flytta. Vi har gjort en specialare för om det är markbitar vi ska flytta kopiera den där delen för nu är det landbitar vi vill flytta på så vi kollar om det vi har träffat på är land och den nya platsen borde vara landbitsbredden copy paste gånger antalet landbilar landbitar copy paste även på den där så vad vi då ändrat i koden inte mycket alls jag helt enkelt bara kopierat vi börjar med att hämta våra landbitar som vanligt, men det nya är att vi, hämtar, eller vi kopierar våra markbitar. Förlåt. Nu kopierar vi Vi kollar hur många landbitar har vi har. Sparar undan antalet landbitar och sedan så kollar vi hur många... Vad är det för bredd på en sån här landbit som du pratar så mycket om? Och så tar vi och sparar undan bredden på den där. Nere i on trigger enter så kollar vi om det vi har krockat med är land så räknar vi ut den nya positionen som landbitsbredd gånger antal landbitar och placerar den i dess nya position. Vi sparar och studsar till Unity och zoomar ut lite grann och hoppas på att det funkar bättre nu. Strålande! Marken upprepar sig precis som den bör göra. Bakgrunden upprepar sig också precis som den bör göra. Jag ser inga direkta skavanker i grafiken på de olika delarna heller. Så jag kallar det här för ett lyckat test. Nu har vi upprepat både marken och vi har upprepat har bakgrunden. också. Undra hur stora förändringarna är när vi ska upprepa även himlen. Vet inte. Vi tar och upptäcker det om en liten stund. Tack så mycket.